Jag såg inte er där ett tag. Ah, ni skrämde verkligen livet ur mig. Åh, vilka busar ni är. Ja, sånt är livet. Men ni undrar säkert, vad är jag här och varför ni inte får se del 6 av min resa till Egypten? Jo, det ska jag tala om för er just nu. Anledningen för att jag gör detta överhuvudtaget är helt enkelt för att jag inte hade tillräckligt med material för att göra en ordentlig episod av liksom det jag hade för episod 6, eller till episod 6, eller vad fan det nu heter. Men jag ska berätta er igenom min upplevelse av episod 6 för att det helt enkelt är mycket mer spännande och man förstår mer handlingen på just det viset. Så, alla kära tittare, ni får ta och placera er komfortabelt vid säng, stol, soffa eller vad ni kan kosta på er för tillfället. För nu ska jag guida er genom denna episod med min fina stämma på rösten. Så nu får ni helt enkelt ta och lyssna och se och uppleva denna film på riktigt. Det hela började med att vi skulle äta frukost. Reisen Shine, Olivetti. Jag ska gå och käka frukost. Ja, just det. Det första jag lade märke till den här dagen var att Oliver inte riktigt var sig själv. Han verkade väldigt mysko helt enkelt. Ju längre man kom in i dagen märkte man hur skummare han blev för varje sekund. Han sa inte ett enda ord till mig förrän dagen började nå sitt slut. Nu ligger vi i poolen och solat. Nu ska vi äta lunch igen. Även när vi satt och förtärde matsäck så var han fortfarande lika okontaktbar. Till och med fiskarna var mer sociala än vad Oliver var just den här dagen. Och det var sannoliken inte ett bra tecken. Kolla ballongen, den åker ju helt liksom av sig självt. Ja, Gud vet varför han betedde sig på detta sätt under den här dagen. Att försöka kommunicera med denna Oliver skulle vara som att försöka prata med en person man aldrig har träffat förut. Ja, högst besynnerligt.
Olli! Nu hoppas jag fan att du lugnar ner dig. Ja, vad hände sen då? Ja just det, vi satt och klodde på tv. Det var alldeles utomförträffligt. Men det var inte förrän det här laget min oro upphörde eftersom Oliver började bli sig själv igen. Helt spontant. Har du lugnat ner dig nu då, Oliver? Nu var min älskade lillebror frisk som en nördkärna. Du ser på dålig film. Va? Kom Olli, vi skal snart äta. Varför kollar du på mig sådär? Du är min kompis. Viktor, skomakaren, nu går vi. Mitt fulltime job ska ha roundhouse kicka små ungar. Ja. Välkomna tillbaka. Ja, det där var episod 6 av min resa till Egypten. Och som förväntat, den var väldigt, väldigt kort. Men ja, jag varnade er. Jag sa att det skulle bli väldigt lite, så ja. Tyvärr, det var bara allt för den här gången. Men i nästa episod lovar jag att det händer mycket, mycket mer. Ja. Hur som helst, jag hoppas i alla fall att ni blev någorlunda nöjda över den episod, trots att jag hade väldigt lite att visa. Hur som helst, i nästa episod får vi reda på mer om Olivers mystiska beteende och vårt fortsatta äventyr i Egypten och så vidare och så vidare. Så vi ses då helt enkelt. Så gott folk, ni får ha en fortsatt trevlig dag och ett fortsatt trevligt liv medan ni väntar på att få se nästa episod. Men nu ska jag gå och vika mig och ta en tupplur.